Det har surrats länge om varg i nordvästra Skåne och nu verkar den äntligen ha fångats på bild. För vid 18-tiden på lördagen togs de här bilderna utanför fiskeläget Räkekroken i norra Jonstorp. Här kan man tydligt se djuret springa på fältet längs norra kustvägen. Och mer om det här kan du läsa på hd.se.